Hej, välkommen till den här intervjun med två av Sveriges mest framgångsrika retail-entreprenörer. Torsten Jansson och Kristina Linde. Välkomna. Tack. Hörrni, vi ska prata om entreprenörskap och vi ska prata om retail här idag. Om vi börjar med entreprenörskap, jag tycker att det är väldigt roligt att ha er bägge här. Ni har bägge gjort resor med era företag, från väldigt små till börsnoterade. Idag så är entreprenören kanske det mest håsade man kan tänka sig. Hur ser du på entreprenörskap och din resa? Jag är mest håsad nog kockar egentligen idag. Nej, men jag tycker det är jätteroligt naturligtvis. Och det är otroligt roligt att ha fått byggt upp någonting från grunden. Sen utvecklingen som är med i företaget hela tiden. Och det är jag glad för att jag har kunnat. Att man liksom hänger med upp till hyggliga nivåer och runt om i världen och så här på ett bra sätt. Så att, nej, det är jättekul. Kristina, du har precis tagit ditt företag till börsen. Hur har den resan varit? Har det blivit annorlunda nu? Det har faktiskt inte blivit så annorlunda. Vi var nog ganska beredda och förberedda på att ta det här steget när vi gjorde det. Det är klart att det är en viss skillnad är det, men jag tycker ändå att vi har en långsiktighet och tittar framåt hela tiden, så det är vårt fokus. Och det gör att det inte är så enormt stor skillnad i vardagen trots allt. Entreprenörer är ju som sagt någonting som uppskattas väldigt mycket i det svenska samhället just nu. Vad känner ni under er resa kunde ha liksom gjorts bättre kanske från samhället, eller hade ni själva gjort någonting annorlunda under den här vägen? Man får ju ofta den frågan och då stannar man väl upp och tänker till lite, men jag tror faktiskt att åtminstone jag är ganska typisk entreprenör, funderar inte så väldigt mycket på de sakerna i vardagen, utan man har sitt fokus på vad man ska göra, vad man vill uträtta, vad som inte är bra som man kan göra bättre, eller vilka mål man ska nå eller så. Man vaknar ju inte varje morgon och tänker varken vad bra jag är eller vad kan samhället göra för mig, utan man har mycket fokus på det man verkligen vill göra. Man kör. Mm. Ni har bägge två fått Kungliga Patriotiska Sällskapets medalj. Mm. Torsten, du fick den 2011, du fick den förra året 2014. Hur mycket betyder en sån sak? Det är kul, tycker jag. Sen, det betyder ju inte så jättemycket i något dagligt, men det är klart, personal och så uppskattar det också. Så att, jag tycker det är roligt, men det är ju inte, vad ska vi säga, livsavgörande. Kan man väl säga, utan det är ju företaget utvecklas som är det viktiga hela tiden. Sen är det ju roligt att få uppskattning, det tror alla människor tycker. Vad säger du, Kristina? Det är fantastiskt roligt att få uppskattning, absolut. Och man blir glad och hedrad. Det är ett bra tillfälle att försöka ta med sig det till sina medarbetare och faktiskt stanna upp lite i vardagen och försöka dela med sig av det, för det ger en boost i organisationen när sådana saker händer, absolut. Ni har bägge, du var inne lite på det, Kristina, att man bara kör, och ni har bägge drivit upp de här retailbolagen. Om man tittar på gamla fina svenska bolag från förr så byggde de mycket på uppfinningar, SKF eller sådär. Är det något annat än att man bara kör som bygger framgången? Hårt arbete, skulle jag säga. Intressant det är smak. Väldigt många som är det väl, men man kan skoja och säga att man får ha lite tur också, brukar jag säga. Å andra sidan, ju hårdare jag jobbar, ju mer tur brukar jag ha. Det är också en slutsats. Men jag tror det är hårt arbete. Det är framförallt en sak viktig, och det är förmågan att rekrytera rätt medarbetare. Den är ju avgörande. Och helst också ha den förmågan att rekrytera människor som är olika än själv. Jag tror väldigt många gör misstaget att man trivs med människor som är likadana. Men två Torsten Jansson i samma bolag tror jag inte är jättelyckat. När det kommer till, du säger att en av framgångsfaktorerna är att rekrytera folk. Annars tycker jag svensk retail, då pratar man om det svenska modeundret. Det är ett modeunder som kanske har varit framgångsrikt på vissa sätt, men inte har varit speciellt lönsamt. Vad är framgångsfaktorerna där bakom att H&M klarar sig jättebra, det är den lysande stjärnan. Och sen går det aldrig bra för vissa. Hemtex gick aldrig nog bra. MQ får en ny vd och då liksom lossnar allting. Jag tror att det här med att man bara kör är liksom också en sanning med modifikation. För det måste finnas en struktur, ett koncept, en strukturerad och målmedveten organisation och ett arbetssätt bakom det som man kan bara köra med. Då, så att säga. Det är, tror jag kan inte uttala mig om de bolagen, men jag
jag tror att ett koncept och en struktur hur du ska jobba är otroligt viktigt. Jag håller med Torsten helt att man måste hitta rätt medarbetare. Men det måste också finnas liksom ramar för hur man ska ta verksamheten vidare. Och det kanske inte riktigt syns utåt, men det tror jag finns i de framgångsrika bolagen. Och det att hålla sig till ett koncept har ju verkligen varit någonting som Lexington måste ha arbetat väldigt mycket med. Att det ska hålla sig inom ramarna för vad som är Lexington. Absolut, det är jätteviktigt för oss i alla lägen. Inte bara med produkterna utan också hur vi kommunicerar och hur våra butiker ser ut och hur vår personal agerar i butikerna och så vidare. Jag undrar lite över hur man gör, för om man ska komma med nya kollektioner hela tiden. Hur gör man det där? Man ska förnya sig samtidigt som det ska hålla sig inom ramen. Ja, det är jätteviktigt och det är ju ett strukturerat arbete. Det är inte bara en fråga om inspiration eller så som kanske många tror. Det är en del av det, absolut. Men det finns också ett metodiskt arbete för att få det att fungera. Vi har ju deadlines och vi måste ha våra varor ute i butiken en viss vecka, en viss dag. Så att det måste finnas en mall och en metod för hur man gör i hela teamet bakom. Torsten, du har inte samma typ av problematik. Men... Nej, och du kan säga att jag bestämde mig för 20 år sedan att jobba med mode. Ja. Och det gjorde jag efter att vi hade haft licenserna på National Hockey League för svenska marknaden. Och under en period så gick varenda unge i Sverige och tonåring runt Wiener Pegets och de här olika hockeylagen. Och sen dog den marknaden på 6 månader. Och då sa jag att aldrig mer mode. Så att vi försöker bygga alla våra varumärken på andra saker. Om du tar Kraft till exempel, som är på väg mot 1 miljard som varumärke nu och tror är det största svenska varumärket som någonsin har skapats inom sport, så bygger vi det kring funktion och massa andra kärnvärden egentligen. Sen får man ju inte vara ute modemässigt, det funkar ju inte. Men att man försöker bygga andra kärnvärden, och det tror jag är viktigt, för precis som du sa, många av det här svenska modeundret, de tjänar ju inga pengar. Och det är ju det som är det svåra, det är att bygga företag och bygga varumärken och expandera och göra vinst samtidigt. Alltså bara bygga ett varumärke är ju, om man inte tar hänsyn till ekonomi, det tycker inte jag är speciellt imponerande. Du är på tal om att tjäna pengar. Ni tjänade inte så mycket pengar nu det första halvåret. Men du säger ändå att ni har aldrig varit så positiva. Du har aldrig varit så positiv sedan 1997 när du noterades. Nej. Kan du berätta varför? Nej, du kan säga att dels vi hade ju väldigt jobbigt under finanskrisen. Fick dra ner våra varulager, mycket mindre produktutveckling, fick missnöjda kunder, klarade inte leveranser och service och så vidare. Och sen kom ju den perioden, och det är egentligen först 2014 som vi verkligen har vågat trycka på knappen framåt. Så vi har introducerat flera olika varumärken nu då, i många länder, bland annat Cotovier som är ett miljö- och CSA-märke kan man säga då. Där det är ekologiskt bomull, återvunnen polyester, det är Gottsmärkt, det är Svanenmärkt, det är jag hittar de få varumärkena faktiskt som är Svanenmärkta på kläder. Det är också Fairtrade-bomen alltihop då, så det är en stor lansering. Och det börjar vi egentligen leverera till våra kunder nu i Q3. Du har Katrin Back, vi har ett skjortmärke vi lanserade förra hösten som heter Harvest och Frost. Och vi har laddade lager. Så jag är väldigt, väldigt övertygad om att vi kommer att göra det väldigt bra framåt. Du är investerad för att marknaden ska... Ja, precis. Hur mycket kommer hänga på den marknad du ser, Kristina? Hur stabil är den? Jag är också positiv när det gäller framtiden. Jag tycker man börjar skönja ljuset på vissa marknader som har varit tunga. Spanien till exempel, där man börjar känna en viss lättnad. Och så. Och jag tycker vi är laddade och redo och vi vet vad vi håller på med. Sen finns det en oro i världen och den kan man ju inte sticka under stol med. Det är stora flyktingströmmar, folkomflyttningar, valutor, olika saker som händer. Faktorer som vi inte kan rå över och de finns ju där. Men i vårt eget bolag och det vi håller på med, där känner jag mig väldigt positiv. Så hur mycket, Torsten, av det här du har investerat för beror på att marknaden måste ingenting, komma till? Ingenting, skulle jag säga. För jag menar, det är ju vårt jobb att verka i den marknaden som råder. Sen kan du säga att vid väldigt snabba kast så kan det vara svårt att parera. Då. Om det var fjärde kvartalet 2008, när man liksom inte såg några tecken ens i augusti och sen bara det rasade alltihop. Men i det stora hela är det ju det jobbet vi gör. Och jag tycker att nu har vi haft 11% organisk tillväxt. 2 kvartal i rad, valuta borträknat och göra de nivåerna på den här marknaden, det tycker jag är jättestarkt. Sen tar det alltid ett tag när resultatet kommer med. Då. Men
Jag vet, när vi noterade, tror vi omsatte 97. Då omsatte vi väl 321 miljoner och tjänade 21. Och jag tror analytikernas förväntningar i år är kring 5 miljarder i försäljning och en vinst på 280 eller 270 eller vad de ligger. Det är en resa du har framför dig, Kristina, att komma till 5 miljarder. Jag noterade att vi startade bolaget samma år som du noterade, 97. Så att, ja, vi har gjort en resa, men har också en resa framför oss. Du har ju varit mest inom heminredning, ska man väl säga, och går mot kläder. Vad är de största utmaningarna där? Den största utmaningen... Torsten vill hålla sig borta från det där segmentet. Ja, men jag skulle inte säga att Lexington är ett modemärke på det sättet att vi plogar någon slags modefårar. Utan vi är ju ett väldigt lifestyle-orienterat varumärke med ett koncept där vi naturligtvis måste följa med också i trend och mode för att göra det intressant. Det har vi gjort hela tiden, även i inredningen, ända sedan vi startade. Så det är inte nytt för oss. Sen är det ju två olika branscher egentligen och lite olika saker som påverkar det i strukturen och hur det fungerar och så vidare. Och det måste vi såklart anpassa oss till när det gäller just modebiten då. Men vi har ändå en väldigt stabilitet, tror jag, i att vi är inte så extremt trendkänsla, utan vi har ett väldigt starkt eget koncept. Du, Torsten, du är ju på heminredningssidan också med Orrefors och Kosta. Har det alltid varit lite mer stabil? Det kan man ju inte säga. Det kan man inte säga att jag har. Höll ju på att gå i konkurs. Ja, jag vet att du annonserade på Facebook. Men vi ville berätta för folk på Facebook att det faktiskt finns kvar, glasbruket. Ja, stämmer. Och Kosta glasbruk är ett av Europas största idag. Så att det finns kvar. Men det var ju jättetuffa tider vi hade där. Men det var, skulle jag inte säga, var modedrivet. Utan vi fick två stora problem som baserades på att vi hade all produktion i Sverige. Och det ena var ju USA då. För finanskrisen, kan man säga, som kom 2009, utlöstes ju egentligen av en lågkonjunktur som började i USA redan 2007. Så vi tappade ju halva vår försäljning i USA på 1,5 år där. Och sen upp på det så gick dollarn ner från 10 till 6 eller någonting. Så att vi tappade 150 miljoner från en enda marknad. Och sen blev det inte bättre när land nummer tre var Grekland då, eftersom det var USA. Så det var ett stålbad. Men jag kan säga att Orrefors Kosta Boda bygger ju väldigt mycket på klassisk design. Så till exempel ett av de mest sålda glasen som fortfarande säljer mest heter inte Messo då. Med en blå droppe. Nu finns det droppar i flera olika färger, men det firar ju 30-årsjubileum i år. Så att om man hittar riktigt, riktigt bra designmässigt, så lever ju sådana designer otroligt länge och blir klassiska istället. Och det är också något vi försöker eftersträva, att man hittar design och produkter som håller flera säsonger. Det blir otroligt mycket mer lönsamt än om du ska ha nyhetsflöde hela tiden. Lite som Kristina har valt en nisch som håller hela vägen. Det var jättekul att ha er här och prata lite mer om detta. Mm. Tack för att ni kom. Tack så mycket. Tack. Tack.